Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt sjukt. Vad är det som händer liksom? Jag fattar ingenting. Jag är så glad. Ni är så fruktansvärt bra. Ni är bäst. Alltså 1000 subscribers är jag över nu. Vad är det som händer? Jag är i chocktillstånd. Jag vet inte vad jag ska säga. L22 ska ha en fet shoutout. Alltså det är helt otroligt. Att en som ligger på över 100 000 får för sig att bara nämna mig som ligger på 250 subscribers, 300 subscribers. Och jag älskar er allihopa givetvis. Men att han bara får för sig att nämna det när man är en så liten kanal som jag har varit och är fortfarande, men växer. Jag har liksom ingenting att ge tillbaka till honom, känner jag, och mer än ett stort fett tack. Så alla ni som är nya, alla ni som är gamla, hoppa över till L22. Jag länkar honom under videon också, givetvis. Så kan ni bara hoppa in där och säga att Jaws Dank tackar så in i bomben. Jag har skrivit till han också, givetvis. Får se om han skickar något svar. Om inte annat, så njut av filmen. Enjoy! Ett till team i alla fall. Ja, men det är nog bara ett. En går på det trasiga huset. Jag tar huset längst ner då. Där landar en jumbo. Bara så du vet. Jag kommer till dig jumbo. Han är inomhus. Jag kan inte sikta för 5 öre. Är han ute ännu? Ja, helt otroligt dåligt, dåligt av mig. Och där var en till, ja. Det är 2 lag. För de slår på varann. En har rocket. Jag har 7 HP. Fast han kommer över dig. Jag vet, jag har inget att... Skjut, eller bara heala med eller bygga med heller. Han är uppe i skogen, Jumbo. Knockar den. Fortfarande här borta vid mig. Spring, Sketto. Spring. En är död. Bra, alla är döda då. Eller nej, det kan de inte vara. Det måste vara någon till, för de kryper omkring. Jag kryper omkring på marken fortfarande. Okej. Jag har inget att heala med. Det hade han. Jo, det ligger stort med en kit här nere. Ja, jag såg det. Okej, en med mig. Två med mig. Vi mobbade dem, kan man säga. Ja. Nu vill jag ta det här stora med kit jag sa att jag hade. Någon som vill ha... Ett lila shotgun? Ja, visst. För jag tar nog hellre den. Du kan ta eller Sketto, du kan få en blå shotgun i så fall. De fightas. Ligger mängder med loot där nere. Sketto, ja, men det är en som är där och lootar nu. Varför sköt jag så dumt av mig? Han är taggad. Skynda dig Jumbo om du ska ha någonting. Sketto är här. Träffa han rätt rejält. Titta, nu ska jag få en hunting rifle kill här. Får det. Kom igen du. Ja. Jumbo tar han istället. Nej, jag fick ingen kill. Nej, så tog jag fram. Någon mer? Åh, mot berget.
Ja, jag är knockad. Jag och mina ramper byggdes fel. Skjut ner rampen! Harry! En knockad. Ja. Det är två år till, tror jag. En till knockad. En springer vänster upp bland träna. Försök att ta upp Jumbo nu då. Jag håller koll på honom, va? Hoppas att det inte var någon mer bakom där nu som healar. Det kommer ett lag till, men de är lite längre bort. Ja, ser det vid husen. Ja, jag har inne hos mig här. Akta dig, Sketto. Jumbo, jag har en kil, eller en stor, med. Kommer vi husen? Det ligger en massa scars och sånt där, så om ni kommer. Ja, det kommer folk mot dig alltså. Ja, hopp, där kommer de. Är ni close, Jumbo? De är över mig också. Ser ingen vid det här skit då? Ja, men så får han HS. En är knockad. Bakom trädet här, Jumbo, vid mig. Jaha, jag tror han var precis. Han är låg. Han dog ju insta faktiskt, han var väl från det första laget. Det var första laget, ja. Här. Jag håller utkik. De healar han, jag knockar där borta nu. Ja, resa honom. Har du någonting att heala med? Ja, jag har en stor, men frågan är om vi ska vara här eller om vi ska löpa iväg lite. Då löper vi. Kanske in mot husen. Du fick med dig minisarna. Yes. Här. Upp på taket med dig så de inte kommer över oss. Ja, de har tagit upp han som jag knockade av. Jag trodde du... Bakom! Härligt. Kan du hoppa ner? Ja, försöker. Upp på taket, upp på taket, upp på taket, upp på taket! Åh... Härligt. Jag har fyra. Det var en till här omkring. Upp, Jumbo. Måste jag veta så att du var över han, men så finishar man ändå. Ja, säkert. Finishar de bara. En till. Finisha. Come on, boy! Härligt. Så jävla nervös var jag! Men sitt bara här och kolla vad de gör. Är han dum, eller? Klonk! Var det inte någon som kunde hoppa? Nej, jag tror han skulle hoppa in. Gillar om någon hoppar ner och försöker trolla dig så kommer de få en trap i huvudet. Var det miss? Ja, det var det tydligen. Inte det dock. Nej. Nu du, nu har de hittat pappa. Du försökte bara hjälpa båda lagen. Ja, de kan väl ha hjälp varandra. Då sitter det någon mitt i där borta i trätornet också, inte gör någonting, va? Ja, jag tror det. Eller hoppar de in i Wailing Woods så ska de hämta kistor. Men sluta med dig! Wah! Passa sidan. Nej, cykeln kommer inte hos dig.
Nej, jag trodde inte det. Den är rakt framme. Jo, det bara är de i trätornet som är innanför faktiskt. Oh, vad nära. Vad håller han på med? Fightas de med Vagal där eller? Men så går den emellan båda. Jag tror de fightas där va? Det kommer upp massa shotgun kills. Och där uppe med, jag tror. Mm. Ooh. Jag hjälper er grabbar. Åh, jag fick han. Han dog alltså. I tornet. Nu kommer han med jump här. Hoppas han hoppar upp på rampen. Upp på rampen. Nej, då landar här. Vet man att du är här? Jag vet inte. Eller ska de bara upp bakom? De tror du. Ja, det är två. Men det var bara två va? De var bara två va? En springer upp här. Och där nere var en. Och där är en. Där är en. Vad fan var han själv? Ja, det måste han ju varit i och med att vi killar. Nu är du mot tre. Tornet. Locket. Hej. Nu åker vi. Jag hade inget kvar att bygga med. Ingenting kvar. Riktigt bra spelat. Fan vad nära klatschen alltså. Ja. Jag fick 11 kilo och en downad. Ja. Ja, det var bra. Riktigt bra.